Tja! Vi kör riktigt. Vadå det här om? Ja, nice. I don't know. Finns det, fanns det något i det här istället? Eller har du inte varit i det? Nu undrar jag en sak. Nu ska jag komma upp. Det var tepande. Nu ska jag komma upp med Magic Mirror. Oh, jag har en Magic Mirror. Jag tror det var det den gjorde. Jag hade en. Ja, jag vet, jag har med min grana. Du har två, jag en. Ja. Gud, kan du hjälpa mig att här? Magic Mirror. Jag kom lite för högt upp. Jag vill inte komma upp hit. Du kan hoppa, om du skillar så kan du lyckas hoppa ner i vattenpölen där uppifrån. Fast det är ju så skillna död. Det här är ett battle tower vi har tagit. Nej, nej. Va? Varför kom jag hit? Det var inte det här jag var i. Du märkte att jag bara kan skjuta två pistoler. Åh, jag hatar flint och pil. Flint och pil. Flint och pil. Fire in the airplane. Fire in the airplane. Fire in the airplane! Vart är du? Jag är här. Nej, det var ju till mycket hjälp. Jag är här. Nej! Jo, men det går, vi kan! Nej, men... Oh. De har ju sett musiken är igång. Jag kan slå, jag slår vad dem att det är igång och vi kan ändå... Hur fick du dem sådär många emeralds? Ja, för att jag hade emeralds. Det vanliga emeralds. Och så gjorde du lite skum emeralds. Eller ett nice emeralds. Nej. Var är de där till? Ja, det får vi ändå. Vi spelar in, va? Ja, vi spelar in. Och då tänker ni, varför har vi ingen... Ja, då tänker du, nej, vadå? Jag tänker de... Jaha. Hej. Det här är awesome. För awesome. Diamond! Oh, yes. Diamonds and I know it. Yes. Okay. Carl, jag vet inte om du vet. Okej, hur då? Fan, jag måste gå. Varför? Jag vill inte gå. Carl. Ja. Men du kan väl säga till Carl att du ångrar dig för Eskil är ju här och så. Nej. Jo, du kan det. Men det är taskigt. Ja, men det är han, det han gjorde ju till... Nu kan han höra vad vi säger. Kan Carl. Vi laddar upp den på YouTube. Visst, du får ha min gubbe öppen så kan du fortsätta köra. Tyvärr så måste honom gå. Men jag vill verkligen inte. Ja, men så ring och säg det. Det är inte ditt fel om du vill. Ibland vill man inte. Nej, men jag måste skynda mig allt. Oj, jag ska göra det. Du får skapa ett värld. Hej då. Hej. Det där var ju något. Nej. Vad taskig det. Okej, förlåt. Men du måste inte om du verkligen inte vill. Så, nu går jag in igen. Ses! Du kanske kan komma hit imorgon. Så, Nu så fortsätter jag köra, men den riktigt lätta snubben får göra på jobb. Jag vet att jag är där med nyss. Så, ja. Jag vet inte hur det som är. Ja, han måste vara inne för annars kan inte världen. Hans världen. Det är han som startar startet upp världen.
den här världen slut. Nu är världen slut och... Ja. Det var det. Det var det. Hej då. Kolla i slutet. Ni vet, ni kan mina visdomsord. Ni kan mina visdomsord. Vänta. Ni kan mina visdomsord. Ni vet. Glöm inte att subscriba eller prenumerera eller vad det än heter. Så hej då och allt sånt där. Hej!